När människor tvingas på flykt så låser de dörren och stoppar nycklarna i fickan, utan att veta om det är för sista gången. Jag heter Tusse och är ambassadör för Sverige för UNHCR. Världens flyktingar är vårt ansvar och den blå nyckeln är vår symbol. Du kan läsa mer om oss på blånyckeln.se.